Hej hej! Välkommen till en video på min YouTube-kanal. Idag ska jag prata om detta. Vet du vad detta är för någonting? Viewmaster. Minns ni Viewmaster? Den här gamla leksaken. Som släpptes första gången 1939. Jag ska bara ta min fusklapp här. Och William Grubber 1939. Från början var det ingen leksak, det var en underhållsapparat. Man kunde se bilder i en betraktningsapparat i stereoskopi, alltså dubbelt, i tredimensionella bilder. Från början var allting svart och vitt och såldes i en pack. Oftast var det från olika länder, gjort ur turistperspektiv. Man skulle se hur det ser ut i de olika länderna, allt det kan vara Nordamerika, Europa och så vidare. Och olika bolag kom och gick. Något som hette blev uppköpta av Goof. Och de köpte upp en konkurrent med TrueView. Och då fick de, var 50-talet, fick de hela Disney-katalogen. Så kom mycket Disney-filmer ju. Och så bara jämt en grej här, jag glömde innan. Och kom en hel del uppsjö med Disney-filmer. Allt de nyaste Disney-filmerna kom ju. Och ja, allt möjligt. Fanns till och med svenska bildskivor till exempel. Jag har till exempel här, va? Emil och Grisekniven. De ser ut så. Så ser de ut. Då, det är samma bild. Alltså diagonalt är det. Man ska kunna se dem så. Så snurrar man ju så ju. Man sätter i bildskivorna. Här är testskiva jag rör. Det är med Barbie med lite ponny, Superman, Ghostbusters och annat. Den här köpte jag 50 kronor på Cypher-mässan från Årsson, tyckte den var häftig. Jag hade en av liten, men den var i sönder och köpte jag en. De här röda är vanliga, men det fanns andra färger också. Det fanns svarta, gråa, vita och allt möjligt fanns det. Vad kul att någon till. Viewmaster, det fanns någon annan tillverkare förutom Viewmaster. 3D-Viewmaster, ja. Så tittar man så. Ska man titta upp mot ljuset. Kan man säga så? Här är Ghostbusters till exempel. Där är man lite ponny. Där är Superman. Och där är Barbie. Och så vidare. Så det är ju... Vad blir det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det verkar stämma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja, 14 ja. 14, då blir det ju 7 bilder, för man ska se 2 bilder i samma ju. De såldes alltid först i en pack bara. Sen kom det 2 pack. Sen slut såldes de alltid 3 pack med ett speciellt tema. Jag har lite tema här, jag har köpt på Tradera. På 50 kronor stycke fast pris köpte de. Här till exempel Gem and Holograms. Från... Ja du, jag har inte fått ordna ifrån, det måste vara 80-tal. Den är gjord av Viewmaster Ideal Group Inc. Ja just det heter så, de låg i Portland i USA, det är ju nordvästra USA ju. Så fanns det alla möjliga, här förklarar de att de har Popeye, Bugs Bunny, Peanuts, Master Universe, Rainbow Bride, Transformers med Pony, Princess Power, Thundercats. Och så fanns det även Walt Disney TV Movie, Fairy Tales, Countries och Special Subjects. Det fanns ju även bandits, alltså sådana lådor med ett speciellt mönster. Där man får Viewmaster i låda med en bild på objektet. Det fanns till exempel Ghostbusters, Gremlins och massa annat. Så fick man det med några bildskivor i en papplåda. Vad kul att ha en sån. Att Ghostbusters eller Gremlins. Men här är i alla fall lös. Ja, och sen har jag även... Ringautodram. Med Esmerella. Och så 3 pack. Viewmaster nummer 2 heter den. Där står 59 kronor från en leksaksvärv eller? Vad fräck. Ska man då klippa upp den där om man vill. Och plocka ut skivorna. Står det på tyska, franska, holländska och spanska.
Och här har jag Herkulus, en viss med Herkulus, Herkulus Viomaster. Tre stycken står det också, det är tre skivor. Nu har vi samma modell. Det är samma tillverkare. Det var ju bara de tillverkare Viomaster. Jag köpte dem Tradera, så nu är det kul att hitta fler roliga. De här med gamla spelfilmer, tecknade filmer är roliga tycker jag. Och vad är det med va? Och ja, de var ju topp från fram till 80-90-talet, sen lade de ner det. Kom de ner tillverkningen 2009. Men sen var det planer på att starta upp det här med, ja, vi får se om det blir. Det fanns väl andra, ja. Det är i alla fall Viomaster. Det är kult. Det är kult, Viomaster. Speciellt vi som växte upp och, ja, födda på 70-80-talet. Vi minns det ju stenhårt för vår barndom ju. Nej, inte det, ja. Jag tycker att det är okej, de är fräcka då. De är fräcka. De är fräcka, Viomaster. Men de är coola. Först som möter ju. Då står det alltid i texten vad det är för något. Jag tar på mina glasögon och ser inte vad det står. Skiva ett Emil. På väg med kaffekorgen. Skördefest. Körsbärs. Skörden. Griseknoen visar sina konster. På trappan kattult. Griseknoen. Jag heter Emil. Och sen andra är en gratis med viewer. Det är fräckt, jag står på svenska på den. Som jag sa. Free with viewer. Så ser det gratis med ett viet. Det måste vara holländska. Och som andra språk. Kul att stå på svenska på den. Jag ser till och med vilket år den är gjord. 1987-1988. Hasbro Inc. som gjort den. Hasbro är de som... Det är väl de som ligger bakom... inte minst rätt, det är väl de som gör My Little Pony då. Tror jag, även Transformers. Och den är gjord av... ja, så var olika bolag fick lov att göra dem. Så var Viewmaster. Golf Corporation, är det heter de först, ja. New York, USA. Vad ser man? Ja, det är vi gömmer oss då. Ja, kula. Kula har hon inte sån, skaffa sån. Brukar inte kosta så mycket. Fick den 50 spänn. De här kostar 50 kronor styck, de här oöppnade bildskivorna. Ja, ja, vi gömmer oss det. Ha det gott. Hej. Glöm inte som vanligt. Gilla, kommentera och prenumerera på min kanal. Ha det gott. Jag finns även på Instagram. Gå och glory. Ha det gott. Hej, hej.